I den här lektionen så ska vi kika på hur man jobbar med förändringar och jämförelser i procent. Och mycket i världen runt omkring oss beskrivs ju faktiskt i procent. Och framförallt kanske förändringar i både ekonomi och i hur världen ser ut. Och om vi ska räkna på det här nu då, så ska vi utgå från ett exempel som handlar om hur många barn som inte går i skolan i världen. Och år 1999 så var det 105 miljoner barn som inte gick i skolan. År 2007 så har det här sjunkit och det är nu, eller då, 72 miljoner barn som inte kan gå i skolan. Så det har sjunkit, det är fortfarande många barn som inte får gå i skolan. Frågan är hur många procent det har sjunkit. Det finns ju två metoder att jobba med. Vi ska kolla på båda två här. Metod 1 handlar om att först ta reda på hur stor är skillnaden då här mellan i miljoner. Och när vi har tagit reda på skillnaden så kommer vi dela den i det ursprungliga värdet. I det gamla värdet. Och då kommer vi se hur stor procent den här skillnaden utgör. Skillnaden i det här fallet är ju 105 miljoner minus 72. Det är där vi har differensen mellan de här siffrorna. 105 minus 72. Där har vi skillnaden. Vi ska dela i det gamla värdet, det vi jämför med. Och det är det som var från början. Och det är ju 105 som det var från början. Sen har det sjunkit. Så då ska vi dela det på 105. Skillnaden här blir ju 33. Och så dividerar vi med 105. Här kan man också tänka det här med prioriteringsreglerna, att det finns en osynlig liten parentes där, så att det är den beräkning man gör först. Alternativt så skriver man den beräkningen innan och så skriver man bara det här. 33 delat på 105 blir ungefär 0,31. Och vi skriver att det här blir då 31%. Så det har alltså sjunkit från 1999 till 2007 med 31%. Och det här var metod 1, där vi tar reda på skillnaden som faktiskt är och delar i det gamla värdet. Vi jämför alltså skillnaden med gamla värdet. Metod 2 här nu då. Där jämför vi helt enkelt värdena med varandra. Det nya värdet med det gamla värdet. Nya värdet delat på gamla värdet. Och vårt nya värde, det är ju 72. Vi jämför det med det gamla. Hur stor del är 72 av 105? Och här får vi också ungefär lika med 0,69 och 69%. Och nu får vi olika svar här, olika siffror. Men det handlar om att vi behöver tolka det här på rätt sätt. Och det är ju det att det nya värdet utgör 69% av det gamla. Det nya värdet, ja, det är ju mindre än det gamla. Hade det varit 100%, då hade det varit samma. Nu har det ju sjunkit och det här är mindre än 100% eftersom det är mindre än ursprungsvärdet. Och när vi jämför värdena med varandra så ser vi att 72, det är 69% av 105. Och om vi då ska se hur mycket det har sjunkit, då får vi jämföra det här värdet med 100%, det som var från början. Så att när man har tagit reda på då hur många procent det nya värdet utgör av det gamla, så kan man jämföra det med 100. Så minskning
i procent är då lika med 100% minus 69% som är 31%. Så det finns två sätt att jobba på. Antingen ta reda på skillnaden och sen jämföra och dela med gamla värdet. Alternativt dela det nya värdet med det gamla och se hur många procent utgör det nya av det gamla. 69%. Okej, vad är skillnaden upp till 100? Ja, den är 31%. Okej. Så det är de två metoderna.